Välkommen till Göteborg. Här börjar 5891 barn i skolan. Men det ser inte så ljust ut för alla. 754 av dem kommer hamna utanför samhället. Det är omöjligt att sätta en prislapp på deras lidande. Men vi kan räkna ut att det kommer kosta samhället 11 miljarder. Oftast vet man vilka de är redan i lågstadiet. Då har vi också störst chans att göra något. Med små medel kan vi förebygga utanförskap och spara enorma summor. Men den största vinsten är att fler barn får chansen till ett vanligt liv.